Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal, eller nej, på våran kanal. Annars då? Vi tänkte köra lite bildbattle idag. Precis. Mälker av några spelförbud. Aj. Så att de får inte spela. Det är typ din mamma. Nej, det är din mamma. Ja. Eller din låtsas mamma. Eller bonusmamma. Oh, ja, vi tänkte köra Teams för att det är jätteroligt. Du låter så hypad, Robin. Ja! Kom igen nu, för fan. Ja, vi kommer tillbaka när vi har gjort. Tja allihopa! Nu kör vi! Här är min. We are back. Snyggt. Tack. Legendary. Du får en good av mig. Joppe! Kom igen. Den var helt okej. Här är en hand ur en bok. Det är Harry ganska Potter. Coolt. Det är Harry Potter vi lever i. Men den var nog okej för att den var okej. Det här ser mer ut som ett tangentbord. Ja. Den får en okej. Jag är ganska säker på att det inte sticker upp sig. Jag är ganska säker på att det sticker neråt. Ja. Det här ser ut som en Minecraft-bok. Ja, det var inte eller det. Ja. Det ser ut som en jävla möglig köttbit. Vad är det här? Ja, det är en massa böcker. How to survive. That is the noggrant poop. Ja, den har till och med döpt böckerna. Cool. The chicken by Steve. Okej, det var ganska nice. Hi, I'm a sign over my meat. The chicken pooped out an egg. See you through the egg away. Cool. Det här var dåligt. Varför gör random armors här? Titta, det är först böcker här och sen så är det en jättestor bok där. Det här var legendary. Poopity poop poop. Ah, det var din. Det var ja, det var. Hey, pop dude. Här har vi inget... Ingen bok. Ja, den här ser ut som ett Nintendo. Ja, vad fan. Wow. Okej, den här var ganska bra. Ja. Jag tar med en pekpinne. Wow, jag kom 8. Yeah. Time to kill myself. Ja, jag kom 3. Woho, förverkerier. Woho, roligt. Ja, nästa game nu, jävlar. Nu ska jag faktiskt vinna, eftersom alla vet att jag är bäst på bildbattle. Ja. Ja, precis. Jag kommer speeda upp de tråkiga. Välj bi, välj bi, välj bi. Billie Jean. My love, just a girl. Da-da-da-da. Yellow. Ja, du av terrakotta eller wool? Wool. Sen... Cobweb. Cobweb? Ja. Sen grass. Du kan ju gissa vad jag ska med grass till. Nej.
Ja, som galer. Det är faktiskt gräsblock. Jag måste söka upp om bin har svart eller deras ansikte är ja, de har vitt ansikte, eller gult menar jag. Har de gult ansikte? Ja. Kom följ mig nu. In till början fjärilar och bi. Vi kan vandra genom hela. Nähä. Bara och göra vad vi vill. Blocks. Stå in där. Color. Svart. Nu jävlar kommer jag få många votes alltså. Jag ska göra en jäkligt ful mun. Du är en ful mun redan. Röd. Kan vi ta bort den? Nej, här. Vart är... Nej, och sen så. Och så. Vinner inte jag nu, då vet jag inte. De har fötter, va? Ja. Tre på varje sida. Vad ska man använda som glas då? Eller vingar menar jag. Ja. Vad sa du? Vad ska man använda som vingar? Jag körde cowboyen. Jag ser bra ut. Ja, du ville köra. Så cowboys för övrigt. Okej. Ja, vi hörs. Ja, hörra. Du hade rätt jobben. Vad? Ivar. Vadå, vad är det med han? Han fick inte. Vilken nog, nu ska vi aldrig mobba Ivar. Nej, inte mobba Ivar, han är så snäll. Håll käft. Ser det här dömt ut? Den där foten ska bort. Man får inte ha honom igen. Innan jag bygger en liten blomma. Förmodligen inte. Så tar vi lite bone meal. Och så dekorerar vi. Gjorde du också så? Hur då? Använde bone meal på gräset för att växa upp i blommor och grejer. Nej, jag gjorde en jätteful blomma. Den var inte ens klar. Den här var ju jättefin. Äckliga, den med stenknapp. Vad som ögon. Vad är det här? Sanden, bro. Ja, jag tror jag vunnit, ja. Om det här är motståndet. Oh, jäklar vad snygg han blev. Jag vet, jag är OP på att bygga. Legendary. Seriöst? Ja. Oh. Den här får en okej.
Men det kan till och med få en god... Det är en pixel art. Så... Nej, okej. Okay. Ja, det är inte så snyggt tycker jag. Nej. Den här var ju helt okej. Okay. Ja. Den, den får en god... Good. Med tanke på de som har varit. Åh, oh, den här hade ju flera. Den här var snygg. Mm. Ja, fast det är en bit som inte är så klart här. Ja, men den fick ändå en god av mig. What the fuck, det är typ Wither. Bees. Den fan okej. Här har vi hit på dude igen. Wow, det är det. Vad smart den är. Tänkte han skriva B. Oh. Okej. Okay. Jag tror inte bin står så där på deras skad. Vad är det här för golv? Kvarts. Ansiktet var ganska fult. Ja, men det var någon okej. Okay. Jaha, någon okay. Bättre än den. Det är en bikupa och så är biet dubbelt så stort som det. Pixel art. Det är inte så bra. Vart är din då? Fuck! Vad är det här? Ser ut som en flygande kyckling. Mm-hmm. Dutch chip. Det är en negerbi. Här, kolla min lik jättebra. Den här var faktiskt ganska bra. Det var en god bara för att det är du. Ej, 95 poäng, jag utklassar andra. That's why I am the best. Utan protest. I like pineapple on my pizza. Håll käften, jag är inte alls. Jag ska GG easy. Ska vi köra ett till eller? Ja. Jag kommer ändå snabbt spola den första. Mm-hmm. Och jag klipper nog förmodligen bort när vi väntar här. Okej, okay, hej allihopa, vi är tillbaka. Ja. Vad är pogo stick? Du vet, en sån där jävel som hoppar på att stötsa uppåt. Happy wheels, du vet. Jag har en sån. Ja, det var en bot. Ska jag bygga en bong eller? Vad tycker du? Ska jag bygga en bong? En bong? En bong. Jag tänkte köra. Jag gör det. Jag ska göra en pixel art. Som det vinner på den. Black. Och blue. Sen måste jag ha en sån där. Vänta. Men kanske white. Inte black. Typ så här. Jag tror aldrig jag har blivit bannad för att när jag byggt en bong. Jag tror det brukar vara när jag bygger så här, när jag är typ Hitler mycket mer så djur. Ja. Mickey Mouse Clubhouse, come inside, it's fun inside. Mickey Mouse Clubhouse. Nu ringer morsan. Kan jag klippa bort det här? Ja, det kan. Mouse Clubhouse, come inside, it's fun. Vad var det för något?
Nej, hon pratar om boxningen och grejer. Uh-huh. Vad är klockan ens? Den är 4. Ja, min träning börjar 6. Är det en fett nice bong? Nu jävlar det. Se wool och så ska vi ta grön, gul och röd. Undrar jag skrev med de färgerna. Den ser riktigt lik ut tycker jag. Nice. Vinner inte jag nu så blir jag arg. Oj. Om så ska vi ha. Arg Joppe, det är alltid bra. Så. Den här till grön. Nu jävlar det. Jag förstör den här i tid. Hinner jag förstöra det här i tid? Hinner jag förstöra det här i tid? Kom igen, förstör. Yeah. Yeah, buddy. Nu jävlar då. Nu kommer jag vinna igen. Oh, jag hann. Jag ser inte. Super poop. This is bad. Okej, bra att veta. Får man inte minuspoäng själv om man tar superpoop? Jo, lite. Om man gör det alldeles mycket, tror jag. Den här får en poop. Eller ja, den får en okej. Typ om alla tar sig good och så är du den enda som tar superpoopet om man får det. Är det här din? Ja. Vad är det här för någonting? Jag tror det. Du får en epic. Tack. Jag har vunnit mig där förut, så att... På botten. Har du? Det här ser ut som en sån här curling-grej. Jaha. Det är det bästa. Jag skickar. Ja! Jag fann good. Mm. Det var faktiskt ganska snyggt. Det är bara... Ska bada. Fuck, jag drunkna. Det är inte finish, sorry. Nej. Men han hann skriva att han inte hann klar. Men han hann inte... Vem fan okej? Ja. Vissa folk kan man inte bygga, så är det. Alla är inte född till det. Och här har vi ett till förslag på det. Och ja, jag vet att jag förmodligen inte kommer vinna bara för att jag gjorde pixel art. Men den här var inte så snygg. Min är snyggare. Gjorde du Minecraft eller? Ja, det gjorde. Men min ligger nu. Här har du den. Min var snyggare. Var där är du? Jag kom sex. Hur? Jag kom trea. Han som gjorde pixel art kom tvåa och du kom trea. Mm. Hur kom den här etta? Det var ju bara bebisflaskor. Ja.
4, 3, 2, 1. Ja, ändå helt okej. Okay. Åh jävlar. Varför kom du alltid först? Ja, den från Epic av mig. Tack. Den var helt okej. Okay. Det var ingen schysst. Vad är det här? Read the other side. Den här från Poop. Nej, den var okej. Okay. Det var ett block. Här har vi TNT gissar på. Ja, du ska ha en bacon. En bacon ska det vara någon igen. Men den var inte färdig. Noom. Herregud. Varför vill jag ha så jävla stort? Ska det här också föreställa en bacon? Nej, det är en block då. What? Det här förstörde allting. Är det en bookshelf och så? Är det ett fett jävla dåligt pixel då? Ja. Åh, oh, det här var snyggt. Det var epic. Och du hade inte klart på ena sidan. Va? Hade jag inte? Nej. Bara sten. Men har du verkligen sett alla sidor på ett diamantblock? Ja. Plus det var ett diamond ore block. Ja, okej. Okay. Ett diamantblock. Red wool block, seriöst. Poop. Dåligt val. Ej! Vann nice. Igen överlägset över dig med 20 poäng. Kommer jag tvåa? Ja. Ej. Och med de orden så avslutar vi tycker jag. Man ska ju avsluta när man ligger på topp, eller? Mhm. Om ni gillar den här videon, smash fucking like-button. Tryck på gilla-knappen. Tryck på prenumerera-knappen. Det kommer komma upp grejer framför er nu som ni kommer bara, ja, det ska jag göra. Skriv ålder och fett jävla grej, mjölkare fet. Och Ivar en törk för att vinna 7 iPads. Skriv min förli borde avlidas för att få 78 iPads. Vi hörs. Hej då. Hej då. Hej då. Har du stängt av? Hej då.